du bara mig. Det ser ut som en kines. Han är bara sjuk. Titta på mina händer. De är jättefeta och knubbiga. Där. Kanske det ser ut som 2 köttbullar. Jag tror inte att du vill mota med mig. Du ser på mina... You know, see it my muscles. Kallar Fred Armar. Kalla ryggen. This is only muscles. Jag försökte känna efter vad den där knölen var. Hej. This goes into here. Kolla vad tjock jag blir. Det ser ut som en gorilla. Känner jag inte. Den här filmen. Så var jag plötsligt nu så bara. Jag ser Oliver i min klass. Du sitter här. Vilket ridens huvud då? Nu måste jag titta runt. Hit med mig. Han hör bara dig i bakgrunden. Oj då. Knubbiga händer. Kolla vad de vänner. Åh, vilka äckliga. Alltså vad säger jag egentligen? Korvfingrar. Om man ser på din mobil. Och jävlar, nu ser ut som den där busschauffören. Titta. I know you want me. Jävlar. Titta Mikael. Ja. Men vad fan, det pausar du ju. Nej, det är slut. Jaha. I know you want it. Vad är det här? Säg någonting nu. Vem är det där? Ja, det där är ännu fulare.